Ja, igång. Punkt, punkt. Punkt, punkt. Hej och välkomna till Bara Ben-podden, avsnitt 11, tror jag. Eller? Ja. Yes. 11 är det. Jag heter Daniel Andrén och med mig idag har jag... Ja, vi kan börja med dig, Antonio. Antonio Matanovic här. Stort tack, här är jag. Nu får ni ett bild på mig också. Det gillar man kanske, eller inte. Det tror jag. Och Elsa Alm har ni med också. Fint att få förtroendet att vara tillbaka. Ja, välkommen tillbaka. Vad fan var du sist? Jag var i karantän sist. Yes. Men det är ju fint att vi kan köra den här lösningen som har hamnat där framöver. Så blir ni inte av med mig ändå. Men var du i karantän sist? Men nej, det var inte på tian. Du var bara i Stockholm. Nej, fast jag var i karantän i Stockholm. Jaha. Ja, just det. Hemskt. Men nu är karantänen slut. Covid-anpassat avsnitt får man säga. Vi kör digitalt den här gången på grund av att det är stök där ute. Exakt. I de fina pubbarna. Ja, så är det. Det är ju... Det är vad det är, får man väl säga. Ja. Lite som Allsvenskan 2020 om man är på Blåvitt. En riktig skitår. Ja, verkligen. Vuxet rent av kanske. Mycket. Kanske man kan förvänta sig av vissa av oss i alla fall. Och agera vuxet. Förhoppningsvis. Ja, tänker jag främst på er två då. Hur är läget? Jo, men det är fint. Elsa, jag får väl lära mig det. Damerna först. Hur är läget, Elsa? Jag har precis förskålat för en Biden-vinst. Så att vi får se. Jag får kanske käka upp det sen. Men det är någonting man hoppas att man ska få göra på söndag också. Så jag hoppas på segrar den här veckan. Så det är bra. Härligt. Antonio? Mm. Hörru du, det är bra. Jag har varit förkyld faktiskt. Jag åkte på en kyss där i helgen. Tanken var ju att vi skulle köra det här avsnittet i måndags där. Men jag var ganska risig. Det har släppts här nu. Så det var en lättare förkylning bara. Annars är det bra. Många som har hört av sig till mig omkring mitt icke-kaffedrickande. Jag kan meddela att jag dricker inte kaffe än. Jag dricker te. Så det är rekord. Jag är banne mig upp i snart en och en halv månad utan kaffe. Och det har... Alltså det är, när jag var 15 år hade jag det breaket sist. Så det är fantastiskt alltså. Känner mig bra, känner mig stark, känner mig pigg. Men är också förbannad, irriterad och orolig. Så är det. Galning, säger jag bara. Ja, se upp. Sätt inte på för högt ljud. Eller har nej, gud, jag får sitta här. Just det. Jag får sitta här. Ja. Jag tror att det blir något mellanting där för mig. Ja, precis. Helt rätt. Gyllene medelvägen. Jaja. Och med mig är det bra. Tackar som frågar. Ja, förlåt. Sist var du lite småförkyld, ju. Ja, visst. Ja, nej, jag vet, jag dricker citronvatten, men det kan nog vara hypokondrin, tror jag, som slår till. Så jag mår bra, tror jag. Nu har det ju gått några dagar. Vi hade ju tänkt, som sagt, spela in på i måndags. Men så blev det inte. Men jag slänger ut frågan ändå till... Jag får väl rikta den då för att ni inte ska avbryta varandra direkt kanske. Men jag börjar med dig den här gången då, Antonio. Känslan efter Örebro SK. Så många andra matcher i år att spelet var inte kattskit egentligen, utan att vi drev, vi kör på, men där psyket är som en vattenmelon, en smäll så spricker den. Vi klarar helt enkelt inte av att göra det enkla till enkelt, utan det enkla blir det svåra. Och grejen är den att en sån match som mot ÖSK, hade vi haft mer poäng, hade vi varit högre upp i tabellen, så hade vi gjort mål mot Örebro. Ja. Med större sannolikhet. Men fotboll är extremt mentalt. Man var självklart jättebesviken, för Örebro har ett sånt lag. Egentligen har de ingenting att spela om, förutom att de ska försöka äntligen knäcka den där nionde placeringen. Jag tror de har kommit nia tre säsonger i rad. Men Örebro, får ändå säga det, kloka investeringar. Jag tycker att spelare som Nahir Besara och liknande som de har fått in gör skillnad för ett Örebro man egentligen inte känner någonting för. Men jag får säga, jag var faktiskt förbaskad efter matchen ändå, men det är för att läget är som sådant att säsongen närmar sig sitt slut och
fasiken att du inte kan ett enda mål ändå. Det är ju ren skit. Försvaret, och sen försvaret är man irriterad på. För att det spelar ingen roll om vi driver, håller, ska ha kontroll på matchen. Jag är livrädd när motståndarna kommer upp till våra zoner. För det känns som att det funkar inte. Det blir alldeles för oroligt där bak. Det finns ingen stabilitet där överhuvudtaget. Nu släpper vi inte in många mål, men grejen är att det inte är många chanser som krävs, känns det som, för att göra mål på oss. Och det oroar mig jättemycket inför de sistkommande matcherna. Vad beror det på? Alltså vad är nyckeln, eller brist, vad är det vi saknar, så att säga? Kvalitet i försvaret, för jag anser att alltså, uppåt sett egentligen så har vi lite bättre kvalitet, men defensivt har vi inte det. Vi har yttrar som är väldigt offensiva, vi har mittbackar som inte håller klassen, eller så har vi mittbackar som är lite skademenägna, lite ringrostiga. Vi har ingen tillräcklig stabilitet där. Ja. Elsa, läget efter ÖSK? Nej, alltså det kändes ju fruktansvärt, för att ÖSK var ju lite det som vi sa innan, en måste-match. Och nu är det ju en måste-match på söndag. Det är liksom vinna eller försvinna som gäller nu. Och hade vi fått med oss någon poäng från ÖSK så hade det ju inte varit lika allvarligt. Så att nej, det blev en sömnlös natt, som man brukar säga. Mm. Wow. Men känslan mer i spelet då, kan man väl säga att det var ju väldigt intressant att Rolle sa just det på medlemsmötet, att ja, det viktigaste för oss är att göra första målet. Och att släpper vi in ett tidigt mål, det är så vi förlorar matcher. Och vad händer? Vi släpper in ett mål efter 1,5 minut. Det kändes ju så där, men när man ändå hade gjort den analysen att vi måste hålla tätt i början. Så att jag blev faktiskt riktigt orolig efter den matchen. Ja. Och det är lite grann just det där som är grejen med ett lag som inte har det mentala med sig. För det Rolle pratar om här i grund och botten, det är ju att vi psykiskt sett inte är på banan och att vi inte kan hantera tidigt baklängesmål. På ett sätt så, ja, jag kan förstå att han säger det, men på ett sätt så vet jag fasiken om det är så klokt att kommunicera det utåt. För att jag menar, jag tycker att han säger emot hela laget att släpper vi in mål tidigt så har vi en jävla uppförsbacke där vi befinner oss i. Jag tycker inte det var så klok kommentar att säga överhuvudtaget, även om det statistiskt sett stämmer. Men det skapar för mig lite en konstig feeling varför man väljer att kommunicera det som huvudtränare. Det gör man typ som en expert på något spelbolag kanske, som har gjort någon nördig analys, men inte som tränare. Nej, jag håller med. Jag tänker på det här med mentalisering och sådär, som man sätter ord på saker. Och om tränaren säger att vi förlorar när vi släpper in första målet, så kan man nog räkna med att det är det som händer också. Det är ju livsfarligt att vara ute och prata på det sättet. Men, ja, det känns extra allvarligt med tanke på att vi har släppt in tre mål. Alltså de senaste tre matcherna har vi alla släppt in tidiga mål i. Och att man gjorde den analysen efter AIK, efter Malmö, liksom. Men att återigen hände med Örebro, att man fortfarande inte liksom... dels att man kommunicerar det som ni säger, för då hamnar ju spelaren i den här att åh nej, nu släppte vi in ett mål, vi kan inte hämta upp det här. Men för det andra är ju att man gör den analysen och man är öppen med det på medlemsmötet, men att det fortfarande inte händer någonting märkvärt i spelet, utan det slarvas ändå i början. Det tycker jag nästan är ännu allvarligare. Ja, det är ju lite märkligt att det är just Nahir Besara som får stå helt själv i straffområdet och sätta dit den också, eller? Ja, strax utanför, jag kommer inte ihåg exakt var han stod när han gjorde mål, men att man tappar honom efter en minut, det känns ju inte som att man är helt 100 fokuserad då kanske. Vi hade en himla massa avslut och halvchanser ändå. Vad fanns det? Finns det någonting att ta med sig in i söndagens batalj i Skåne mot Helsingborg? Jag tror på samma sätt som att gör vi det första målet, så blir det ju på något sätt kanske en islossning, att oj, då släpper lite grann spänningarna. Så på ett sätt, så även om jag kritiserade Rolle i sitt uttal, så är det väl nog det ändå som krävs, att vi gör det första målet för att det mentalt ska släppa och att det ska bli lite lättare att passa runt i laget, att inte vi ska behöva jaga hela tiden, utan det kanske kan vara skönt att bli jagad
och vara den som kan rulla runt och låta de andra känna pressen. För nu är det skillnad på att motståndet vi möter mot Helsingborg har ju också, än värre, kniven mot strupen. En klubb vars existens egentligen hotas helt och hållet vid nedflyttning. Nu sålde man ju Gigovic som räddar ekonomin för i år. Det är ju Helsingborgs räddning, men man har ändå mycket skulder på det. Mm. Att, för deras del också att trilla ner till Superettan till en säsong, nästa säsong, där vi också får räkna med publikrestriktioner. Den ekvationen blir olidlig för dem. Så första målet avgör den här matchen. Mm. Däremot så, alltså, jag håller inte riktigt med dig om att de är liksom i ett värre läge än vad vi är, för att någonstans de jagar ju oss, och det kan ju också ge dem lite extra feeling, att de kan ju jaga vid Blåvitt som är 2 poäng upp liksom, att de då kör extra hårt liksom, och inte har så mycket att förlora egentligen, med tanke på att de ligger under strecket. Jag vet inte fasken, men jag tycker Helsingborg är också en självbild av sig själva, att de ska vara mycket högre upp i tabellen. Alltså inte på våra nivåer, att vi ser oss själva som ett lag egentligen som ska vara uppe och slåss om Europaplatser. I våran bild, som många har en självbild utav, min bild är att vi alltid ska vara på toppen. Ja. Men Helsingborg, dilemmat för Helsingborgs del som är våran styrka är ju det att rörig organisation är ju någonting som rimmar jävligt bra med Helsingborg. Nu har de ju varit väldigt konsekventa i att tro på Olof Mellberg. Jag tror i grund och botten det har att göra med att man inte haft råd att kicka Olof Mellberg. Hade man haft slantar i plånboken så hade han fått foten för länge sedan. Mm. Men dilemmat Helsingborg har ju är primärt att de har ju svårt att göra mål. Mm. De får inte riktigt målproduktionen att fungera. Sen har de problem i målvaktspositionerna också. De har en del skador. Så sen, alltså Helsingborg, ja, de har en bra kravbild på sig. De ska inte vara där nere de är heller. Jag tror att jag har inte sett det hittills när de mött andra bottenkollegor, att de har liksom kunnat känna att nu är pressen på de andra. Men jag förstår vad du säger, Elsa, men jag tror att de själva är jävligt pressade internt. Att jag förväntar mig inget skönspel, för jag tror det blir en horribel match att se, för det kommer vara så usel kvalitet, för det kommer var väldigt få som kommer våga ta initiativ i en sån här måste-match. Mm. Ja, alltså mentalt måste ju allting stämma på söndag nu. Det går ju liksom inte att försöka fega sig ur den här matchen. Det är klart att så här, försvarsspelet måste hålla, men man måste också våga satsa lite och få in ett mål eller två. För att det är där vårt problem ligger, att Rolle har ju fixat det för sig ganska bra, får man ju ändå säga. Det ser mycket bättre ut nu än vad det gjorde i somras rent defensivt, men vi gör ju fortfarande inga mål. Och det måste ju fixa sig tills på söndag. Mm. Jag tror inte vi kommer få se så mycket mål, för jag själv tror att matchen mot Helsingborg blir kryss. Mm-hmm. Mm. Ja, det känns som en 0-0. Ja, faktiskt. 0-0. 1-1. Ja, kanske. Men då, hur ska vi då mot all förmodan slå Helsingborg? Första målet. Hur ska det gå till då? Nu ger jag dig Soccer Services-hatten här. Ja, eftersom klubben ska spela Soccer Service även med Rolle är ju tydligt kommunicerat, och att Ferran är kungen egentligen och han styr vem vi ska ha som tränare. Nej, men hur vi ska göra det, så är det ju egentligen att vi ska ha hög press. Jag tycker inte deras defensiv riktigt alltid kan hålla måttet. Det är mycket hetlevrade spelare på plan. Alltså i den här matchen så måste vi flytta fram våra mittfältare lite högre upp och inte låta Helsingborg rulla. Helsingborg vill också gärna ha mycket boll, men de är inte riktigt kliniska i anfallet. Jag är lite svag för den holländaren de har i laget. Det är en sån där som kan liksom blixtra till emellanåt och ha lite spetsegenskaper. Men all right, högt upp med mittfältarna. Jag vill gärna se Pontus ta ett kliv neråt, var mer släpande. Det är ju tyvärr att ändra formationen, men på något sätt så vill jag hellre se ett tyngre mittfält med lite mer släpande spelare. Om så behövs, ja, låt Robin Söder vara ensam anfallare. Det har jag propagerat en del för, att jag vill ha en ensam anfallare. Och så får vi fylla på med Georgi, vi får fylla på med Pontus, och vi får fylla på med liksom yttra mer där, att backa upp. Äga boll och pressa hög press. Jag tycker inte det är lämpat att köra med två anfallare då. Nej. Elsa?
Ja, alltså jag håller väl med mycket om det som har sagt, men framförallt så tänker jag att man ska göra det så enkelt för sig som möjligt, att så lite krångla till det, ett rakare spel. Vi får se lite hur det ser ut på skadeläget, om det är så att Robin är redo att köra från start den här gången. För inför förra matchen så hade han ju fått en försämring som gjorde att han inte kunde starta trots att han själv var inställd på det. Så att vi får lite se hur skadeläget ser ut, men det är klart att det bästa vore ju om Robin kan spela, liksom. Absolut. Men ett rakare spel, 4-4-2 som jag brukar propagera för, och inläggsspel på Wernbloom. Mm. Jag är lite rädd med Robin Söder, eftersom att det helt plötsligt har blivit liksom dag till dag där, alltså, och kroppen lever sitt eget liv och sådär. Den tyckte jag var jäkligt läskig. Då känns det som att han kanske inte bara pratar om den där nyopererade höften liksom. Men det känns ju väldigt konstigt med att de inte... Förlåt, nu bryter jag in här. Men det känns ju väldigt konstigt att de säger att de inte ska liksom kommunicera skadorna. Förutom när det kommer upp ett frågetecken om en spelare typ Robin startar inte. Och då är det plötsligt okej att kommunicera skadorna på grund av att så många frågar. Alltså det har varit så mycket enklare. Jag tror att man hade avlastat sig själva så jävla mycket om man bara gick ut med från början att Robin startar inte på grund av att han fått en försämring. Nu kommer istället massa frågetecken och då kommunicerar man. Jag tycker att man gör det lite fel ordning kanske. Ja, men jag tror att det där hänger ihop också med blir Försäkringskassan, va? Alltså när de är skadade och får sjukpenning och sådär, så försöker ju Försäkringskassan liksom ta reda på vilken typ av skada det är. Brukar den här spelaren ha problem med baksida lår? Och så vidare och så vidare. Alltså det, jag tror faktiskt att det har med det att göra. Inte om man är på bänken. Alltså det är ju mer om man är frånvaro från truppen, kan jag förstå det. Men där var den uttagbar. Där får jag inte någon röjs från F-kassan där. Ja, nej. Det var ju inte sjukskriven längre. Men jag misstänker att det är därför man håller den. Ja, nej, det blir nej. Det är inte konsekvent, absolut, det är sant. Men det har att göra med all den här kommunikationen, skador och liknande. Alltså det är mycket kring faktiskt, och det är, kanske man inte ska ta upp idag, men mycket kring kommunikation och liknande är totalt haveri i IFK Göteborg, tycker jag. Och jag köper inte det här med skadeläget. Jag tycker inte det gynnar någon. Jag tycker det mer missgynnar oss som följer detta. Mm. Alltså det till nästa säsong, gör rätt, för att... Det blir, som Elsa säger, en jävla massa frågetecken. Och det måste liksom tas reda på genom frågor, genom en intervju i GP där Robbie får förklara sig liknande vad det är som har hänt där bland annat. Alltså det är så jävla onödigt. Säg då i sådana fall att han är på bänken idag för han är inte riktigt redo att starta eller någonting. För det skapar bara en sån match som mot Örebro. Det blev det här. Varför, det blev ju direkt snack över varför spelar inte Robin då? Det blir ju direkt en misstro mot Roland Nilsson. Man är ju inte rollen tjänst i det här. För han hamnar ju skottgluggen helt jävla onödan för att man inte är tydlig i sin kommunikation. Om man då som Elsa säger berättar varför det var i det fallet. Ja, men gör det innan då. Mm. Gör det innan att Robin startar på bänken. Han kommer alltså i sådana fall, han är inte 100% för 90 ännu, så han börjar på bänken. Punkt, då vet vi bra. Än att det ska gå och bli en jävla irritation överallt i sociala medier om varför han petar Robin Söder som själv sa att han är redo för 90 minuter. Det är jävligt konstiga rubriker. Alltså, det blir att man lägger energi på fel saker. Och det är fel, det är inte bra. Nej, det håller jag med om. Och framförallt att det uppfattas som att föreningen låser sig mer från supportrar och medlemmar. Liksom. Och den klyftan tror jag inte att man vill ha inför nästa säsong. Framförallt inte ett sånt här covid-år när det har varit. Liksom, man får inte vara på arenan, man får inte känna närheten till föreningen. Då om någonsin är det väl viktigare att knyta sig an sina supportrar och försöka skapa den här vi-känslan. Även om den behöver vara på distans ett tag. Och då kan man ju inte ytterligare bygga liksom en mur, utan då behöver man ju vara liksom mer öppna och försöka inkludera supporterna mer i föreningen snarare än att försöka undvika det. Jag tycker det är en jätteflopp i år hur man har jobbat med den här delen, men det kanske är en helt annat avsnitt, vi kan belysa det djupare. Men min syn på det hela när det kommer till att involvera supporterna är att IFK Göteborg har jobbat precis som om det inte vore corona ute. Att man fortsätter sin kommunikationsplan som om det vore vanligt. Som man gjorde förra säsongen.
Men där det är sån stor skillnad, vi får inte vara närvarande, vi ser inte laget, då måste vi, alltså, fatta det blir IFK Göteborg att ni har jättepotential i att kunna jobba med digitalisering här och effektivisera, förnya ett sätt att visa IFK Göteborg för oss betalande supportrar som har ett brinnande intresse. Ta tillfället i akt. Vad hände med podden? Jag har inte hört ett skit från deras egna podd sist när de hade Max Marcus. Och är briljant när den startade igång. Det är helt jävla knäpptyst. Vad hände med appet? Blåvitt inifrån när man fick följa laget. Det är helt jävla tyst. Istället ska man satsa på FIFA. Ja, all respekt till FIFA, men vad fan? Det här är inte alls som Helsingborg. Men det här är ju galet. Jag skriver nog under på det mesta. Men Elsa, covid... Ja. Är det så det ska uttalas? Ja, men. Nej, vad vill du? Nej, jag blev bara... Nej, jag tänkte jag kanske har sagt fel hela tiden. Alltså, vad säger du då? Covid. Det kanske... Jag säger covid. Ja, okej, då är det jag. Jag backar. Det är skaraborskan som är underlägar. Eller var det norrländska? Ja, det är frågan. Ja. Det är ingen som vet det. Var ska Sebastian Eriksson spela då? Eller starta, menar jag, förlåt, mot Helsingborg. Jag börjar. Jag vill se någon som den här spetsen på mittfältet. Och Värmblom på tolv. Vad sa du? Det är som back in the days efter att Pontus stack där till Holland, så tog Sebba hans roll där. Ja. Vad vet jag? Vem ska du veta då? Söder i startelvan då. Och Värnblom på topp. Och sen Hasse och Jakob bakom där. Det blir nästan en 4-5-1 liksom. Men det kanske blir lite väl defensivt för den typen av match i och för sig. Men ja... Men jag tror vi kommer se en defensiv match. Jag tror Rolle kommer prioritera defensiven och trygga spelet idag. Än att gå för seger, tror jag. Ja. Eller vad säger ni? Ska han in i elvan? Ja, han ska in om han kan. Och om läget tillåter, alltså skadeläget. Men en sak som jag tänker på att nu när vi också får tillbaka en hel del spelare från skador och liknande, att så långt som möjligt låta de spelarna spela på sina naturliga positioner och på sina favoritpositioner. Det tror jag också kommer förbättra att man inte experimenterar för mycket, utan låter spelarna spela där de är trygga, för det tror jag också skapar ett tryggare spel om man är trygg i sin position. Just det. Så med andra ord, om Robin är tillbaka, kanske ner med Värmblom till mittfältet igen. Ja, just det. Sen ser jag gärna Fanerud i elvan. Släkten är värst. Taskig skilsmässa mot HIF. Det är dags att betala tillbaka så gammal ost där, va? Så jag ser Fanerud annars som en inhoppare. Men den här gången vill jag se han från start. Och är det någon som ska tända till så är det han. Ja. Ja, men det verkar ju som att han kanske behöver det lilla, lilla extra för att faktiskt prestera på topp ju. Jag tycker kanske liksom att han har ändå varit en ganska slätstruken figur i ganska många matcher ändå. Men däremot när det bränner till, lite som Zlatan liksom, bara att Zlatan bränner ju till hela tiden, men alltså, han kanske behöver det här, ja, men de jävlarna tvivlade på, men nu ska de få liksom. Jämför du Fanerud och Zlatan nu? Det hade man ju kunnat göra för 20 år sedan, på att säga. Han var ju en jättetalang, men nej, det gör jag inte. Jag tänkte mer liksom moroten där, att han känns som en som person som gillar att trotsa oddsen. Kvalitetsmässigt går det ju inte kanske att göra en rättvis jämförelse. Ja, men absolut, Alexander Fanerud i startelvan. Ja, vad säger du om det, Elsa? Jo, men jag är positiv. Då finns det ju också möjlighet till att köra 4-4-2 beroende på
var han ska spela. Men nu kör man två anfallare, så det känns ju inte som att Krille är ett alternativ nu med tanke på att han inte ens varit med i truppen de senaste gångerna. Och det jag vill bara snabbt det lite, sen så kan du få fortsätta kring Alexander Farnerud och hur vi ska spela mot Helsingborg. Men nu när du ändå tar upp Krille här, Kouakou, vad säger vi om den värvningen egentligen? Vi har lagt pengar på någonting vi inte skulle lägga pengar på. I tider där det ska swishas in massa pengar så gör vi en horribel scouting och tar in någon spelare vars kontrakt går ut med Brage och pröjsar massa pengar. Mycket pengar sett i vår plånbok. Det finns ingenting annat än att säga än så här. Det är liksom dubbelt får det bli faktiskt. Till och med. Det är bedrövligt. Ja. Nej, jag håller med, och det är väl också väldigt, alltså, jag vet inte hur riktigt man har tänkt med den där värvningen överhuvudtaget. För att antingen så kanske man värvar någon som man liksom inser kommer blomma ut nästa eller nästa säsong. Men Krille är ju dels för gammal för det, och dels för gammal för att spela nu. Och då blir det lite så här, vad vill man med honom egentligen? Alltså, det blir väldigt märkligt att värva in och köpa loss en spelare från Superettan för att han ska ansluta och stärka truppen och sen inte ha med honom i truppen. Sen får man ju ändå säga, ingen suga över honom, alltså när han har fått frågor om varför han inte får spela och varför han inte får vara med i truppen. Han har svarat väldigt, väldigt fördömligt till skillnad från vissa andra. Han har ju sagt liksom att tränaren bestämmer och jag kämpar på och så får vi se hur det går. Till skillnad från vissa andra. Yes. Men det är ju väldigt konstigt tänkt från Blåvitts håll. Så kan vi säga. Absolut. Haveri. Har vi hört den förut så att säga? Köper ut en spelare från Superettan som är på väg att spela ut sitt kontrakt för lite väl mycket pengar kanske och sen floppa. Men den som jag tänker på nu har väl fått en och annan såg tidigare, så vi kanske ska gå tillbaka till Alexander Farnerud mot Helsingborg. Eller var det, du vill ju se en 4-4-2 då med, det är spännande att du är så konservativ, Elsa. Ja, men alltså slutet av alltså de här sista matcherna nu, då är jag oerhört konservativ. Då är jag bara liksom back to basic, gör det så enkelt som möjligt. Krångla liksom inte till spelet, försök inte få det något snyggt. Alltså för det är liksom, det där experimentverkstaden kan vi syssla med nästa år. Nu handlar det bara om att säkra kontraktet, och då är jag ganska konservativ. Ja. Jag är för en 4-5-1, men ändå inte just att det ska vara, det handlar liksom inte om att det ska vara stelt 4-5-1, utan det handlar om att man ställer om vid olika lägen. Den släpande forwarden är ju ändå på ett sätt forward vid anfall, vid fasta situationer. Liksom det är ju den som är tätt bakom, i det här fallet säger vi Farnerud då. Det blir på ett sätt 4-5-1, 4-4-2, men det är gärna också en 4-3-3 vid snabba omställningar, att vi är ganska högt upp på banan om vi ska stressa. Men jag säger det, gör vi det första målet och gör vi ett till, då ställer man ju om att vara lite mer defensiv och låta Helsingborg ha pressen på sig. För de kommer inte kunna vända ett 2-0 underläge. Det har inte de i psyket. Släpper de in ett tidigt mål, de med, då kan det gå väldigt fort för dem också och tappa det. Innan vi lämnar Helsingborg. Mix Diskerud, mittback. Han tar ett rött i tredje minuten av matchen. Ja, vill du hoppas på något sånt? alltså jag ser fortfarande inte storheten och Mix Diskerud. Jag älskar ju Kahn, att han gillar oss, men fotbollsspelaren, han är helt okej, Mix. Men jag ser ju inte honom som den spelaren som glorifieras så mycket. Alltså, han är så stor i våra led, det är bara för att han älskar föreningen så mycket. Västkusten, ja. Men som fotbollsspelare, jag tyckte han hade en sejour när vi tog in honom på lån, när han var väldigt bra i cupen, början av Allsvenskan, innan han stack tillbaks till Korea, om inte jag minns helt fel, Sydkorea var väl nästa station efter det. Han var helt okej. Men det är ingen spelare som jag anser gör större skillnad. Och sessionen i Helsingborg har ju inte visat att jag har fel i den här frågan. Men det är klassiskt sån där spelare som vet precis vad den ska säga, bortsett från Go Västkusten då. Jag fattar inte ens vad han babblar om, jag ska vara helt ärlig. Har du fattat hans tweets, eller? Nej. Ja. Alltså, jag fattar inte ens. Alltså, modersmålet är ju engelska. Fattar det som. Men jag fattar inte ens vad han vill säga på engelska.
Alltså, nej. Det är jättekonstiga saker. Och sen när men det här västkusten var ju att han tänkte att Skåne var liksom början av västkusten. Hur får han kolla på en Sverigekarta? Kollade liksom på var Helsingborg låg någonstans och tänkte att det här ser ut som västkusten. Och braska till med det, men det blev inte så populärt. Han är amerikan också, så det är ändå okej på ett sätt att amerikanen Ian kom in i det hela, som sagt. Så det är Sweden, Switzerland, same, same liksom. Så det köper jag ändå på något sätt. Det är, liksom, det är bara lite amerikanskt det där. Det var nästan lite gulligt kanske. Kanske det. jag håller med. Jag är extremt överskattad i blåvita led. Vem åker ut då? Vi har ju 4 matcher där. Vem åker ur? Hur slutar det? Är vi oroliga? Ja. Jag är orolig. Jaså, berätta mer. Vem åker ur? Och varför det är mitt Nordahl här. Ja, det är Nordahl. Nordahl-podden. jag berättar mer. Jag säger som så här att jag kommer inte ta orden blåvitt åker ur i min mun. Nu gjorde jag det, i och för sig. Jag kommer inte göra om det. Så jag blåvitt kniper då platsen precis ovanför kvalet där, och det är ju alltså då en 13:e plats. Sen tror jag att KFF och Helsingborg får respass till Superettan, och Falkenberg kvalar sig kvar mot stackars Jönköping. Ja, det är min snabba analys av slutet. Så vi klarar oss kvar på det berömda hårstrået. Elsa, vill du dra ditt tips före mig eller? Ja, men det kan jag göra. Jag tror att Falkenberg och Kalmar åker ut. Helsingborg får kvala. Vi hamnar på samma poäng som Varberg. Ja. Snyggt. Jag tror, och jag lägger till lite grann vad jag tror, att det kommer att gå på varje match här. Jag tror att vi kryssar mot Helsingborg 1-1. Mm. Jag tror sen att matchen efter det så förlorar vi mot Häcken hemma 1-2. Sen tror jag att vi förlorar borta mot Östersund. Jädrigt vad jobbigt det här är. Vi kommer inte vinna uppe mot Östersund. Men vi vinner hemma mot Sirius som har tappat det här i slutet. Och tack vare den segern så slutar vi på 28 poäng. 2 poäng före kvalande staty på honom. Hasse Eklund som gör det igen. Vi får se om det räcker mot Jönköping. Men det vi 2 poäng före Jönköping. HIF åker ut på samma poäng som Falkenberg, men med målskillnaden att de har ett mer insläppt mål än Falkenberg. Och sist, Kalmar. De har 21 poäng idag. De kommer bara mäkta med att ta en poäng, och det är mot Häcken hemma i sista omgången, som lite grann har skitit i det. Det blir en av allsvenskans sämsta 0-0-matcher. Härligt. Härligt. Nu vill jag bara säga här att vi har 6 minuter kvar till paus. Ja. Japp. Men vi avhandlar nästa punkt på körschemat. Har vi supportrar gett upp? Nej, det har vi fan inte gjort. Uff, så deppis. Mm. Kan du utveckla? Nej, men alltså, jag vet inte, det är liksom, man brukar ju prata liksom om de här äldre bortskämda supporterna som förväntar sig att Blåvitt ska vara topplag och liksom kriga om SM-guld varje år och liksom allt sånt där. Men ärligt talat, alltså så här, jag är liksom född efter allt det där och liksom inte varit med och kan inte liksom uttala mig om hur det var. Men fan, det är ju inte så att vi yngre supportrar förväntar oss att vi ska ligga och kolla på kvalsträcket varje år, eller nedflyttningssträcket, utan det här är ju liksom, det är liksom, man går ju in i den här föreningen med liksom hjärta, med engagemang, med liksom känslor, och man gör också liksom känslomässiga investeringar, och det är klart att fan, när det är tufft så är det väl ännu viktigare att visa att man står kvar, att man är med, att man vill göra grejer, och det är väl det som är kanske extra frustrerande för många supportrar i år, att vi får inte vara på arenan, vi får liksom inte, vi kan inte vara och hjälpa liksom klubben på något sätt, eller föreningen.
Utan det är liksom den här distansen, och det är väl det som känns kanske extra allvarligt, att man inte kan hjälpa till på något sätt. Men det är klart att vi inte gett upp. Alltså, jag kommer köpa årskort nästa år oavsett om jag får gå eller inte. Och det tror jag att ganska många känner med mig också att man kommer göra. Men det handlar ju också om att man kan ju vara jävligt besviken på liksom föreningen. Men fortfarande känna liksom att man bryr sig och vill göra saker. Liksom. Ja, jag personligen, alltså, jag har ju gett upp Allsvenskan. Den tycker jag är jätteointressant. Dels för att Malmö har ryckt iväg, men också för att det börjar faktiskt bli påtagligt nu när man ska se andra matcher, att det är lite trött utan publik liksom. Men däremot så, alltså jag känner mig nog lika engagerad i år som jag var i fjol, alltså, för Blåvitt då. Jag skulle säga att jag är mer engagerad. Och det är för att alla andra saker också har försvunnit. Alltså förlåt, men jag är liksom inte bakis på söndagsmatcherna längre. För jag har inte varit på jacki till 4 på morgonen. Utan jag sätter mig där med min tv liksom 19 en söndagkväll och mår ganska bra tills man ser Blåvitt spela och man mår lika dåligt igen. Liksom. Men så att jag menar, allt annat i livet har ju liksom, mycket har ju försvunnit också. Typ man är ju inte på en fysisk arbetsplats, man sitter mest hemma. Alltså, jag tror att man underskattar liksom den rollen som fotbollen spelar i människors liv ett sånt här år. Och den vikten av gemenskap som man folk ändå behöver ha. Om man tror att fotbollen har blivit mindre viktig. Men det är å andra sidan sunt att slippa vara bakis till klockan 19. Elsa är så ung så hon är nykter igen vid 10 på morgonen. Ja. Det, du och jag är nog bakis 3 dagar om jag skulle hålla på sådär som Elsa håller på. Det är pulsen är borta 2 dagar. Ja, jag blir bakis av att höra klockan 4 på Jack idag. Jag tänkte inte att vi ska hoppa av här. Jag behövde nästan lägga och lägga mig lite. Precis. Ett bra år. En typisk bra lördag kan jag väl bara säga. I år har det inte blivit så mycket av det tyvärr. Vilket man saknar. Det var ju liksom ens prime time tänkte man när man fyllde 20 att man skulle vara ute varje helg. Nu är det ju sömnvisan varje kväll liksom. Ja, riktigt. Det är så du kommer ihåg när du är 38 också. Fan, du får uppleva det så tidigt bara. Nu ser jag att det inte är så mycket tid innan vi ska ta pausen där, men jag kan dela lite grann uppfattningen som båda har respektive fall. Jag kan ju känna lite grann att peppen kring Allsvenskan har ju liksom minskat från mitt fall. Alltså jag kände ett jag hade svårt att komma igång början av säsongen, fick någon liten peak där på sommaren, liksom gött att se det ändå, det görs lite transferaffär och liknande, snart Europaspelare och vi skulle vara med i detta. Men jag kan uppleva lite grann att en del har ju ändå gett upp. Det är lite grann mentaliteten. Hellre att vi åker ur i år och så får vi börja om. Men vi får ju lyssna lite grann på supporterklubben Änglarna här. Mobilisera och engagera. Tycker de gör bra engagemang där ute. Lyssna på dem. Tänd bengaler längs motorvägen. Gör vad fan som helst. Elda upp stämningen här nu. Så ska vi ha klara ett nytt kontrakt. Bra insatser. Vi ses om några minuter. Hörni. Tar vi en kaffe på det? Kan vi inte?